Hej, mitt namn är Lina Persson och jag arbetar tillsammans med Elinor Klippmark och Malin Frid. Vi har gjort ett projekt som heter Nästan idealgas, fluffiga partiklar. I detta projekt lärde vi oss skillnader och likheter mellan en idealgas, hårda samt fluffiga partiklar. För en idealgas försummas växelverkan mellan molekylerna och dess storlek. Men vad händer egentligen när man slutar försumma? För en idealgas approximeras partiklarna som punktformiga och de inre strukturerna försummas så att man kan bortse från eventuell växelverkan. I verkligheten sker växelverkan mellan molekylerna med attraktiva och repulsiva krafter. En enkel form för att beskriva interaktionen mellan partiklarna är att tolka dem som hårda, vilket ger den potentialen som visas till vänster i grafen med en spikrak linje uppåt. Men eftersom hårda partiklar bara är en approximation och inte representerar verkligheten, tillåter man molekylerna ha en viss fluffighet, det vill säga odefinierade gränser på ett sådant sätt att växelverkan sker när de närmar sig varandra. Denna interaktion beskrivs inom Lennard-Jones-potentialen. Skillnaden mellan hårda och fluffiga partiklar blir att partiklarna kan komma närmare varandra och potentialgruppen ändras på det sättet då att den inte längre är spikrakt utan snedar uppåt. Senare i projektet stötte vi på invasionstemperaturen, vilket är den temperatur då en fluid varken kyls eller värms under strypningsprocessen. Den sker då Joule-Thomson-koefficienten, vilket är ett mått på temperaturförändringen vid konstant tryck och entalpi hos en substans är noll. För en idealgas finns ingen invasionstemperatur eftersom entalpin innan och efter strypning är konstant. För att kunna utföra beräkningar gällande detta, för argon i vårt fall, behövde MATLAB användas. Man måste också komma fram till ett uttryck för invasionstemperaturen som beror av både B2 av T och invasionstemperaturen. När vi hade gjort detta valde vi att lösa ekvationen i MATLAB. På bilden ser ni lite av vår kod i MATLAB. En simpel uppskattning av funktionens derivata gjorde genom derivatans definition. Vår integral hade parametern R men skickade in T för att kunna använda det som en funktion och testa olika värden på T. Sedan plottade vi en graf över T för att kunna bestämma våra integralgränser. Dessa gränser sattes godtyckligt efter att ha studerat plotten. En loop lades sedan till för att hitta rätt T. Det är enklare att träffa rätt om man tillåter en viss differens, vilket vi gjorde. Det krävde stor förståelse för uppgiften, men innan vi förstod det blev det många sporadiska försök och uppstod några hinder på vägen. Men det var absolut värt det. Detta är det mest intressanta projektet vi har gjort och med det sagt så önskar vi er lycka till. Hej, jag heter Martin Jansson och jag läser industriell ekonomi med inriktning energi och miljöteknik. Jag och min grupp vi valde att göra kompressionsarbetet, ett teoretiskt projekt i termodynamik. Jag ska förklara lite hur det går till med komprimering och hur man knyter ihop det med termodynamik. När man komprimerar en bild precis som den här så känner ett program av hur många av de här rutorna, eller pixlarna kan man säga, är blå. Och så tar den alla de pixlarna eller rutor och nämner dem blå. Och den nyansen här uppe är väldigt lik den här nere. Så programmet kommer att översätta dem till samma blåa färg och stoppa ner dem i en låda. Och när man visar bilden sen igen då så tittar den i lådan och så tittar den att okej, alla de här är samma blå. Och så smackar den upp bilden med den komprimerade formen då att de här nyansskillnaderna finns inte längre. Och då har du komprimerat en bild där du egentligen inte ser skillnad på den men den tar mycket mindre i storlek. Tittar ni på den här tabellen, vilket ska representera en bussannolikhet att dyka upp när man står på en busshållplats, så ser ni att det är samma sannolikhet för alla fyra olika scenarion. Det här är fyra olika mikrotillstånd. Här är det samma sannolikhet som sagt och betyder att de får exakt samma kodlängd. 00010 eller 11. Ett lite mer verklighetsanknutet läge är denna tabellen. Och här har du skiftande sannolikhet på hur det skulle kunna se ut. Och om ni tittar på att det är en halv chans, eller hälften av alla gånger bussen dyker upp, så är den sen. Eftersom det är vanligare än de andra tre scenarierna får den en kortare kodord, en nolla bara. Om ni tittar på inställd och tidig så ser ni att de har lite längre kodord och det är för att de har lägre sannolikhet. Och det här är då, kan jämföras med den kanoniska ensemblen. Här är det ett scenario på en buss istället och i kanoniska ensemblen så har du temperatur. Det här scenariot kan man även säga har en högre entropi än kommande bild. Då du kan egentligen inte gissa på något av de här fyra scenarion och ha större sannolikhet att ha rätt. Här däremot där du har skiftande sannolikhet. Här har du lite lägre entropi än vad du har i föregående bild.
där man kan säga att det är lättare att gissa på att bussen ska vara sen. Och det är ett lite förenklat scenario då på vad entropi innebär. Tack så mycket. Hej, mitt namn är Tobias Bergqvist och jag gick kursen termodynamik hösten 2016. Jag tänkte i den här videon berätta för er om vårt projekt och hur det såg ut. Vår grundläggande frågeställning var, kan termodynamik och fysikaliska samband hjälpa till när det kommer till finansiell matematik? Det då ska försöka leda i bevis är svaret ja. Fisher Black och Myron Scholes heter upphovsmännen till den berömda formeln Black-Scholes formel, som sedermera fick Nobelpris i ekonomi 1997. Detta för att det är en mångfacetterad modell för att beräkna priser på olika värdepapper. Det som gör denna formen intressant och väsentlig i kursen termodynamik är att den är härledd från fysik, närmare bestämt värmeledningsekvationen, alltså hur värme diffunderar i ett material. Här ser ni en bild på Brownsk rörelse, ett begrepp som ni kommer stifta bekantskap med i kursen. Om vi tänker oss ett sandkorn på en vattenyta som ska röra sig från punkt A till punkt B, så ser ni att rörelserna den tar är väldigt slumpmässiga. Detta är för att den blir utsatt för någonting som kallas för random forces, slumpmässiga krafter eller slumpgång. Men om man tänker efter, är inte aktien lite som en partikel på en vattenyta, där den rör sig slumpmässigt i den stora världsmarknaden? Det var denna tanke som gav upphov till Black-Scholes formel, och här ser vi den tillämpad för att räkna ut priset på en köpoption. Här ser vi hur formen ser ut, dess olika beståndsdelar och vilka parametrar man behöver för att beräkna ut priset. När vi hade fördjupat oss i ämnet så ville vi undersöka om Black-Scholes formel verkligen räknar ut ett rimligt pris på en köpoption. Det vi gjorde var att vi gick in på en tradingsida för att ta reda på de olika parametrarna. Lösenpriset, tidsperioden, aktiepriset, den riskfria beräkningsräntan, volatiliteten och med hjälp av detta då jämföra med den angivna köpoptionspriset. Här ser ni resultatet av vår undersökning. I den här kolumnen så har vi det angivna priset, alltså det priset som ges på tradingsidan för en köpoption. I den här kolumnen så har vi det uträknade priset, alltså det pris som beräknades med hjälp av Black-Scholes formel. Och i den sista kolumnen så har vi skillnaden i procent. Och vi ser för vissa köpoptioner, som till exempel för Swedish Match, så var skillnaden väldigt, väldigt liten. Medan för en option på Stockholmsbörsen så var skillnaden lite större. Men som med många mer enkla matematiska modeller tillämpade i ett mindre matematiskt sammanhang så finns det brister. Den här modellen tar till exempel inte hänsyn till mänskliga känslor, världsliga skandaler eller börskrascher. För det är ju trots allt vi människor som ska handla med aktierna. Modellen tar inte hänsyn till vilken president som blir vald i USA eller om Storbritannien ska vara med i EU eller inte. Genom att förstå varför en modell fungerar så kan man också förstå varför en modell inte fungerar. Det var detta som jag och mina kamrater tyckte var väldigt intressant med det här projektet.